God kväll. Jag hoppas att du har haft en bra dag, för det har jag haft. Men det hade jag ju inte i måndags. Men det är ju det som är så härligt med livet, att det är okej att må dåligt och det är också okej att må bra. Och det är också det jag vill visa för den här vackra Mastros barn, att livet går upp och ner. Och det är också det som är livet, faktiskt. Men någonting som har fått mig att må bra i livet, det är att gå i terapi. Och jag vill dela med mig av min personliga historia kring min terapitid, helt enkelt. För jag skulle vilja avdramatisera hur det är att gå i terapi. För många, jag brukar få mejl om hur var det att gå i grupp? Vad fick ni göra för någonting? Vem ska jag kontakta? Eller att man inte vågar för man vet inte vad man ska möta. Och så vidare. Och jag kan säga, för mig var det exakt likadant. Men min terapitid i livet började när jag var 12 år redan. Och det var inte för att jag ville det, utan det var för att min mamma tvingade mig att gå i grupp och gå i terapi. För jag började gå i enskilda samtal lite grann, där jag fick börja berätta om vad som hände hemma hos mig. Och sen gick jag ganska snabbt in i en tjejgrupp som fanns då, och jag var jätteskeptisk. Jag ville inte alls gå iväg, jag hade ångest i hela kroppen, ont i magen, jag var ledsen, jag var arg. Och jag hatade min mamma mest över hela världen just då. För jag förstod inte varför hon skulle tvinga in mig i en grupp. Var det fel på mig? Eller vad då? Mina vänner behövde ju inte gå iväg och prata och sådär. Så jag var väldigt arg och försökte hitta på alla ursäkter för att slippa gå till den här gruppen. Men när jag väl var på plats i den här tjejgruppen så släppte all prestation, släppte all ångest, släppte all oro. För när jag träffade de här andra tjejerna så var det som en tillhörighet som är nästan idag är svår att förklara. Men det var liksom som att deras ord och deras berättelser kunde lika gärna ha varit ifrån mig. Fast lite annorlunda såklart. Men det som var ju att vi delade samma erfarenheter från hemmet, vilket gjorde att jag första gången kände mig att jag tillhörde någonting, att jag var en del av någonting, att jag inte var ensam längre. Och det tycker jag är så himla starkt och så himla fint med att det finns stödgrupper för barn och ungdomar och även vuxna, för jag kommer berätta mer om det också. Men just att kunna få känna den här tillhörigheten. För när jag gick i skolan så kände jag mig otroligt ensam. Jag hade det otroligt svårt vad det gäller betyg och kunna klara av matte och engelska och kunna lära in saker. För att jag hade inte koncentrationen. För min koncentration gick ju på hemmet. Men det fick jag lära mig i den här gruppen. Och det var ju inte mig det var fel på. Utan det var ju faktiskt pappas beroende och våldet och det dysfunktionella i hemmet. Allting som hände där tog ju all mitt fokus. Så gruppen, dialogen som jag gick i Falun när jag var 12, tackar jag jättemycket för att det fanns och att det fortfarande finns kvar. Och jag hänvisar ju som sagt till barn- och ungdomsgrupper idag när jag är ute och föreläser och den biten, för att jag tycker att det är så otroligt viktigt för barn att få det här stödet redan tidigt för att kunna skapa sig trygghet i sig själva. Men åren gick ju och jag tog studenten 2010 och därefter flyttade jag till Stockholm. Jobbade och var glad och bodde ändå i storstan. Och men åren gick ju och åren kom också ikapp mig. Så att jag började ju känna att någonting saknas hos mig och jag började bli utmattad. Började liksom inte bli deprimerad men utmattningsdepression i stort sett. Att jag orkade inte riktigt med. Och det betyder ju på att jag hela tiden alltid servade alla andra och vågade inte riktigt säga mina egna åsikter och skulle alltid vara alla till lags och alltid prestera. Både vad det gällde träning, jobb, vänner, allting skulle jag alltid vara på topp. Sen blev jag rekommenderad och tipsad att det fanns stödgrupper även för unga vuxna och vuxna. Så ganska snabbt så googlade jag upp nummer och kontaktuppgifter och så. För jag tänkte att nu ska jag ringa och be om hjälp och kolla om det här kan vara någonting för mig att gå i en anhörighetsgrupp. Men det tog mig 2 veckor att lyfta luren
För jag var livrädd. Men vad som fick mig att lyfta den här luren efter de här 2 veckorna var att jag var trött på att ha handsvett. Jag var trött på att inte kunna sova om nätterna för att det låg hela tiden och snurrade. Och jag låg och tänkte på vad ska jag säga till den här personen när jag ringer. Men jag lyfte luren. Och så sa jag det att hej, jag minns att jag var lite osäker. Så jag bara hej, mitt namn är Henrietta och jag gick i grupp när jag var liten för min pappa var alkoholist och det var våld i hemmet. Men jag behöver hjälp. Och jag tror att den här mannen som svarade, han hörde ganska snabbt att jag var väldigt osäker. Och inte riktigt visste vad jag skulle säga. Men han förstod ju mig. Så han sa det, Henrietta, absolut ska vi hjälpa dig. Jag ska koppla ihop dig här med en kvinnlig terapeut. Och vi bokar in ett möte med henne helt enkelt. Och så får du träffa henne och känns det inte bra så bokar vi om till någon annan. Men vi ger henne möjlighet, jag tror att du skulle gilla henne. Vi bokade in träffen och dagen kom när jag skulle även börja i terapi som ung vuxen. Vid 21 års ålder där ungefär. Och jag kände mig ju sjukt laddad på att utmana mig själv och alltid vara go. Och tänkte, yes, nu kör vi. Men ganska snabbt så, jag brakade inte skulle jag säga, men jag blev naken. Hon såg mig. Hon såg att jag alltid var glad och alltid var på go. Hon såg att egentligen Henrietta, så är inte det där du. Hon började ställa frågor som fick mig att känna att shit. Jag har levt ett liv i 20 år som inte är jag. Jag har levt ett liv i medberoende. Och då fick jag erkänna för mig själv att jag har beteenden som inte riktigt är bra för mig. För jag sätter alla andra i fokus först och jag glömmer mig själv. Lite grann som det inlägget jag skrev tidigare idag. För det var så vanligt för mig att jag hela tiden utåt sett alltid var bra. Men här inne var det inte så himla himla bra alla gånger. Och jag kan säga att det fanns de tillfällen som jag inte ville gå till min terapeut. Det fanns tillfällen jag ville springa till terapeuten varje dag för att jag var så peppad. Andra dagar ville jag inte ens gå upp i sängen för att det var så jobbigt. Det var som att riva upp, ni vet man har ett sårskorpa. Om man har fått ett sår och man liksom river upp det igen och det är så extra ont. Så kändes det ungefär när jag började prata igen om allting som har hänt hemma hos mig och hur mitt liv var just där, just då. Och mina utmaningar jag hade i livet då som 21-åring. Att det hade kommit ikapp mig och det fanns saker jag skulle behöva lösa. Och det var jäkligt tufft skulle jag säga. Jag minns att jag, när jag satt där i gruppen, att jag började förstå att shit, jag kan forma mitt liv. Om det så är det nu. Och det var en riktig sorg faktiskt att inse hur lång tid det har tagit. Att hela 20 år har gått i medberoendets tecken. Och visst idag, jag vet att jag fyller 25 år i år och att jag är inte speciellt gammal. Men om man tänker 20 år, så är 20 år ganska länge. Och för mig var det som en väckarklocka att börja ändra mitt eget beteende. Och börja säga exakt som jag kände och börja liksom ta mer plats. För det har jag gjort mer och mer sedan jag var yngre. Men just vid det här tillfället när jag gick i terapin så förstod jag verkligen mina egna behov. Och att jag också kunde sätta gränser på ett helt annat sätt. Och alla som jag pratar med idag, eller kanske mejlar mig eller ringer mig eller vad den är. Handen på hjärtat. Det jag har gjort, det är att vända upp och ner på mig själv, ut och in hos en terapeut. Någon som kan fånga upp alla de här delarna från mig, allting jag har att säga, alla mina känslor. Någon som sitter där och bara säger, Henrietta, det är okej. Henrietta, det kommer bli bra. Henrietta, du är inte ensam. Och någon som säger detta, jag tror på dig. Och det är exakt det jag vill säga i den här videon till dig nu, att jag tror på dig. Och jag vet att livet kanske är mest utmanande. Och jag vet också hur jobbigt det är att sitta i den här terapeutstolen och behöva berätta om allt som har varit. Men jag lovar dig, efteråt så kommer det vara som, alltså som befrielse. Det går inte att beskriva så här i efterhand. Men jag vet bara vad som har hänt med mig på de här 4 åren ungefär. Så har det hänt otroligt mycket för mig. Och mer kommer hända. Och jag skulle säga så här, många frågar mig, men Henrietta, är du helt fri från ditt medberoende idag? Eller
Skulle du behöva någon mer terapi eller hur känner du idag? Min spontana känsla är just nu att nej, just nu behöver jag ingen terapi. Det jag behöver är inspiration, något som inspirerar mig. Och då får jag göra saker som är kul, någonting som jag tycker är roligt varje dag och så. Men sen vet jag inte jag om, jag kommer säkert behöva ha ett bollplank framöver också. För det är ju så att livet är livet och åren går och jag kommer möta nya situationer i livet som kommer väcka andra känslor. Men det jag känner mig klar med tack vare terapin och tack vare verktygen jag har fått genom grupp och enskilda samtal, så är det faktiskt att kunna göra upp mitt förflutna. Mitt här lilla barnet och den här längtan efter att kunna ha en förälder som är frisk och att jag ska hela tiden ställa upp omgivningen och fixa och dona och sånt där. Det känner inte jag att jag har inte behovet av det längre. Utan jag har behovet av att fixa mitt liv och jag lever egentligen, alltså jag lever som jag lär idag. Och det är att jag utmanar mig själv, jag är tacksam varje dag och jag vågar säga som jag känner. Förut kan jag lova dig att jag hade svårt att säga till exempel ord som jag älskar dig eller kan jag få hjälp och sådana saker. Men idag gör jag det faktiskt, fråga min pojkvän. Jag brukar säga det till honom att jag tycker om honom, att jag älskar honom. Och likadant så brukar jag ringa folk och be om hjälp, vilket jag aldrig gjorde förut. Och jag skulle säga det att ibland kan det vara svårt att se hur långt man har kommit. Men för mig har typ de sakerna, det kanske är enkelt för dig, inte vet jag. Men för mig har de två sakerna varit bland det jobbigaste. Men det handlar om att se de här små sakerna i livet. Det är det som också gör det stora, faktiskt. Och kom ihåg, jag tror på dig. Och har du några frågor kring någonting mer utifrån vad jag har sagt nu? Eller har du några förslag på vad du vill höra nästa gång jag spelar in en video, så får du jättegärna tipsa om det. Och självklart så mejla mig. Om du vill bli, ja, om du vill ha tips på vart du kan gå i terapi någonstans. Jag har ju mina lite S i rockärmen som jag brukar säga. Och det gäller framförallt i Dalarna och i Stockholm som jag har väldigt bra kontakter. Och i Uppsala har jag också bra kontakter. Men nu ska jag faktiskt fortsätta skriva upp min bok. Och sen ska jag också även förbereda det sista inför min föreläsning i Stockholm imorgon. Det finns fortfarande platser kvar om det är någon av er som ser det här som vill komma. Så är ni välkomna. Men annars så somna stolt för att du är du. Och så hörs vi imorgon. Kram, hejdå!